Så här såg det ut för 4 år sedan. Jublande blågula spelare och en fantastisk folkfest som varade hela sommaren. Visst minns vi när Tommy Svensson reciterade Karin Boye och hela VM inramades av kulturen. I år tänker TV-sporten ta ett steg längre. Ja, i år har ju jag och Jens Lind på TV-sporten tänkt att lyfta fotbollen ytterligare ett trappsteg. Alltså ungefär som när man går upp för en trappa. Titta bara på det här trädet. Det är liksom naturens egna stolpar. Det är mycket roligt man har haft som ung när man tänker efter. Ernst Brunner har gett ut sin korrespondens med Jesper Blomqvist. Lars Norén har skrivit en ny pjäs, Ronaldo bor i Vadstena, som Ingmar Bergman sätter upp på Söderstadion i juni. Överallt flätas kulturen ihop med sporten och sporten med kulturen. Men ska kulturen verkligen blandas ihop med sporten på det här viset? Finns det ingen gräns? Nej, jag tror inte det finns någon direkt gräns. Det är ingen lätt uppgift, men vi måste lära våra barn att fotboll är mycket mer än bara fotboll. Fotboll kan ju också vara en konsert i C-dur för stråkkvartett.